kvar. Jag är inte klar. Jag är inte klar! Däremot är jag tomheten. Som ingen nämner. Det aldrig skrivna historien. Den oinspelbara biten. I början. Och slutet. Av kassetten. Jag är de knutna fickhänderna. Gnisslande tandraderna. Jag är antalet luftpartiklar. Som blir mindre och mindre. För varje sekund. Jag är tomheten. Mellan oss. Skammen. Och ljuset. Och insikten om att ljuset kan släckas vilken sekund som helst. Jag har känslan av instängdhet. Känslan av annöd. Känslan av... superhörsel.